Att sammanfatta Comic Con. Wow, vad galet och coolt och amazing. Jag heter Miranda Hedman. Jag är makeupartist och cirkusartist. Jag började att sminka mig till olika filmkaraktärer. Jag visste inte om att det hette cosplay då, men jag sminkade mig och slängde på mig liksom kläder jag hade hemma som passade. Och därefter så eskalerade det bara. Det bästa med cosplay är att man får vara sig själv. Man kan uttrycka sig så himla mycket på alla olika sätt. Det är någonting för alla. Alla i olika liksom former, storlekar, etniciteter kan hålla på med cosplay. Och alla kan vara tillsammans. Cosplay för mig, det betyder att jag kan uttrycka mig kreativt. Försöka förvandla mig själv och utmana mig själv till en annan karaktär.